står här med Li Frans Nilsson som ligger etta efter två omgångar i Tour of Amateurs. Li, hur känns det här? Det känns otroligt roligt. Riktigt skönt. Och spännande att se hur det går i finalen. Berätta, vad har du gjort innan du kom hit i Falsterbo? Jag har ju två andra hästar. Så jag har varit ute och tävlat dem. Jag har försökt spara Oran lite för just Falsterbo. Men jag har även varit ute och tävlat med han och ridit mycket, och det är det jag satsar på, så jag rider väldigt mycket. Du kom första i första omgången och sexa i andra och ligger nu på liksom första plats här inför finalen. Hur kändes han på sån här stor arena? Han kändes väldigt bra, men väldigt pigg och stark. Men han var ju här förra året med, så han var väl, kände väl igen sig lite. Men lite spänd. Han var spändare andra dagen än första dagen, men han kändes väldigt bra. Och berätta om honom, vilken häst är han? Oran, Wallach, 14 år i år, efter Impuls, Irak. Väldigt pigg. Han är speciell. Är han. Vilken är hans bästa kvalitet? Ja, nu, det är väl hoppningen. Och hans sämsta? Det är markarbetet. Han är inte så pigg på det. Han gillar mer att göra lite som han själv vill. Och vad är tanken inför finalen? Hur kommer du lägga upp din taktik? Ja, det är väl mer rida som jag har gjort de andra dagarna och som jag brukar. Bara på mitt sätt och hans sätt. Då önskar vi dig lycka till och hoppas att det går bra. Ja, tack så mycket.